Hej och välkommen till en ny video. Idag tänkte jag fortsätta och prova lite Youstar-produkter. Och det enda jag har gjort är att ta på foundation och bronzer. Och då använder jag ju bronzen från Youstar. Fin, tycker jag. Och idag då, jag har valt ut en palett. Så ser den ut. Och det är alltså 5 skuggor, 4 skimmer och 3 baking powder står det. Och paletten heter Wild Nature. Heter den. Ska vi se hur den ser ut. Så där ser den ut. Fin. Fast det ser ut som ändå att de flesta är skimmeriga. Ja, vi får se vad vi hittar på. Jag måste ju nästan swatcha dem här för att se hur de ser ut. Ja, jag vet inte om ni ser, men det var de 3. Gud. Undrar om man börjar på att bli lite förkyld. Jag nyste som 17 innan jag startade. Så har jag en eyeshadow primer från dem. Och även 3 mascaror. Men jag kommer prova en. Så sparar jag de andra 2 till kommande. Och jag tror att jag kommer välja den här som heter Lashtastic Mascara XXL Volume. Så vi kan öppna den. Jag har den. Har den till hands. Jag tror det är en ganska stor produkt. Brukar mascara vara på 14 ml. Står det. Jag tittade här på en som jag har från Essence och den är 8. Och den här är på 14 och den är väldigt stor. Tror jag. Jag vet inte vad standard är. Men så ser den ut. Vi tittar på den när vi kommer till den. Och sen primern då. Det står att den ska hålla. Och det står på tyska. Men jag vet att 24 H betyder 24 timmar. Så den ska man hålla länge. Så vi ser. Ja. Så ser den ut. Ja. Jag börjar väl med att ta på primern. Nej, det gör jag inte. Jag börjar med att sätta upp luggen. Så inte håret faller ner. Så. Och så ska vi se då. En transparent. Är det? Luktar ingenting. Vi kör på. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga om den mer än att ja, den sitter på. Jag lär ju prova den lite mer innan jag kan säga något. Tar jag bort lite överflöd med en liten svamp från Lyko. Jag vet inte om den kommer torka. Den var lite kladdig fortfarande. Eller kladdig och kladdig. Men. Så. Eye Prime. Protecting Eyeshadow Primer. 24 timmar. Helt Biss. Su. 24 timmar. 8 ml. Jag ser då. Jag tror inte den kommer torka. Men till ögonskuggan. Här. Den här tycker jag om att använda. Det är från Luvia. Och det är i 308 Detail Shader. Den brukar jag packa på med. Och jag tror jag tar den här. Så, den. För jag tror den är en lite brunare nyans. Kan jag tänka mig.
Eller kan jag tänka mig, jag ser att det är en brunare. Brun, lila. Den här skuggan var då både pigmenterad och matt. Lite mer, inte mörkbrun, men något typ. Sådär någonting. Jättefin. Den här andra matta, eller som ska vara matt tror jag, den ser lite skimrig ut, den som är bredvid här. Men jag tar den och packar på lite alldeles ovanför och blandar ihop det lite. Och då använder jag en, vad är den här ifrån? En Luxi. Och det är en 231 heter den. Jo, den var skimrig, det ser jag nu på en gång. Det gör inget. Då kanske det bara är en matt skugga då, eller? Är den inte... Ja, jag vet inte om ni ser, men den är inte matt. Helt matt. Det blir ett skimmer av den. Så liksom nu när den kom på ögonen var det nästan guldig. Så jag tar bara så här. Lite grann. Då var det lite skimmer längst upp. Jag ska ta en. Det finns ju en vit här i också. Så jag tror jag tar en ännu fluffigare och bara lägger lite längre upp. Och då tar jag en från Spektrum A40. Ta lite grann bara. Den var ganska pudrig. Så det vart en väldigt mjuk övergång här. Fina färger ändå tycker jag. Fast jag inte tänkte att den här ljusare bruna skulle vara skimrig. Undrar om jag ska ta den här längst ut. Då har jag tagit liksom alla på den här raden. Det gör jag. Jag tar den. Då tar jag baksidan på den här penseln bara. Som jag använde först. Jag ska fixa till så det inte blir så skarp kant mellan det bruna och det innanför. Den här var lite svårare att få upp. Den jag tog på nu. Ja, nu var det inte lika skarp kant. Så här ser det ut än så länge. Ja. Jag gillar ju lite mer bruna, mörka, neutrala färger. Jag tycker det passar mig lite bättre. Jag ska göra under ögonen först. Så tar vi på mascara sen. Ja, så då. Det var ändå väldigt fina skuggor ihop, tycker jag. Faktiskt. Det börjar likna då. I alla fall. Ja, då ska vi gå in på mascaran. Och då är det ju Lashtastic Mascara XXL Volume. Då ska vi se hur den här
applikasjonen ser ut. Oi. Oi, ser jeg. Den lukter veldig. Fast jeg vet ikke hva. Altså, den lukter ikke illa. Men den lukter noe. Så ser den ut. Så jeg appliserer. Den här kommer jag att måla några lager på, märker jag. Den liksom, alltså fransen har varit fin. Jag vet inte om ni ser, jag får titta lite uppåt här. Men det vart ju så lite färg, om man säger så. Så det blir, jag ska måla ett lager till. Får ni se. Och nu vart det färgen, de vart mycket bättre. Det är nog 2-3 lager man måste måla med den här. Eller måste, det beror ju på vilken effekt man vill ha. Helt enkelt, men jag tyckte, om jag tittar lite uppåt så här, jag tyckte ändå fransarna har varit väldigt fina. Nu när det varit 2 lager. Enda negativa är väl att produkten luktar. Den luktar inte äckligt, men den luktar någonting, och det är som sagt vårt första intryck på mascara. Det kan ju vara lite upp och ner. För vissa mascaror blir bättre efter man har haft dem öppen eller liksom använt dem någon gång. Och vissa är wow på en gång. Men nu liksom, jag tyckte de var fina ändå. Och så sitt som en galning. Ja. Jag får återkomma på min Instagram lite grann. Jag ska försöka komma ihåg, annars får den påminna mig om mascaran på Instagram. När jag har provat den några fler gånger. Men ja, jag är inte missnöjd. Helt enkelt. Men jag är inte heller jätte wow. Är mitt emellan. Helt okej. Färgerna vart det fina. Det påminner om när jag provade. Men gud, det är ju, jag tänkte, ja, jag skulle ha tagit andra färger. Det här påminner ju som när jag provade Annabels. Men då förstår ni att jag tycker om de här färgerna. Ja, jag skulle ha provat något lila eller någonting istället. Men så kan det vara. Ja. Så då. Jag skippar rouge och highlighter idag. Jag får se ut så här. Vad tycker ni? Det var den i alla fall. Wild Nature Makeup Collection. Nej, Selection. Stod det till och med Selection. Från Q-Star och mascaran. Och den här. Ska vi se. Så. Jag har primern då. Ja. Jag tror den är bra. Det är också liksom, jag måste prova lite mer. Men, och så får vi se hur sminket sitter under dagen, om det korvar ihop sig eller sådär. Men just nu känns det ju bra. Och färgerna var ju jättefina. Alltså jag är ju för det här brun och brons och jag vet inte, jag tycker om det. I like it. Så det är väl, det är väl min typ av smink som jag tycker om. Jättefina. De har inte lagt sig eller någonting heller, så
Men då... Ja. Jag har ju pratat om alla produkter. Och så får jag återkomma på min Instagram. Och jag heter Skincare Camilla där också. Ja. Så får jag helt enkelt återkomma. Och så kommer det fler sminkningar på Instagram med den där. Gör det. Gud, nu vart jag så här då. Nu vet jag inte vad jag ska säga. Jag tror jag behöver lite mer kaffe. Så då ska jag gå och fixa lite mer kaffe. Så hoppas jag att ni har tyckt om videon. Och det kommer flera paletter. Och jag ska väl tänka på att kanske inte välja brun nästa gång. Eller brun och brons. Utan någon annan färg kanske. Så får jag tacka att ni tittade. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi i nästa video.